Hallå, Ingmar Karlsson här igen. Tendens, jag tänkte jag skulle göra en analys av en enskild aktie den här gången. Och det handlar om SCA då. B-aktien som har då haft en mycket fantastiskt stor och lång uppgångsperiod ända sedan hösten 2008. Och det här är en månadsgraf som startade då i slutet av oktober, 28 oktober 2008 vill jag minnas att det var. Kursen var 49,50 som lägst. Det vi ser här, det är ju alla fem vågorna uppåt, och det gör att jag tror, och inte bara tror utan jag räknar med att uppgången är färdig för SCA. Vi har fått lägre toppar och det innebär ju då negativa signaler. Och förstärkt negativ signal ser vi då genom att stokastikindikatorn nere i högra hörnet, den har ju tippat över kanten och är på väg neråt. Så att vi siktar nu neråt för SCA och räknar med då att vi ska kunna få en botten framöver. Och rent teoretiskt så säger Elliots vågteorin då, för det är ju de vågorna jag har ritat ut här, så säger det att vi ska återvända, aktien ska återvända till vågtoppen på våg 3 och intervallet ner till vågbotten på våg 4, vilket i det här fallet rör sig grovt sett mellan 150 kronor och 200 kronor. Där har vi en teoretisk målkurs, men som sagt, det är ju bara en indikation. Vi ser ju redan i uppgången i tredje vågen, där rekylen då, det vi kallar då som den stora fyran, den vänder ju tillbaka intervallet 3-4 utav tredje vågen. Men det handlar inte om att försöka hitta botten där, utan den kommer vi att se ändå när den kommer att infinna sig. Och så kliver vi in på en veckograf och tittar lite mer på detaljerna och de här vågorna jag pratar om. Som sagt, 49,50 var det den 28 oktober 08. Vi har vågorna 1, 2, 3, 4, 5, och när det gäller Elliots vågteori så är det ju klart när vi har fått fem vågor. Exakt vad femte vågens topp, vad vi ska lägga den, kan man ju diskutera. I och med att toppformationerna oftast blir en, vad ska man kalla, en svängig rörelse på toppen fram och tillbaka. Men högsta noteringen är utan tvekan 281,90 här från augusti månad. 24 augusti jag för mig att det var. Och sedan så kom de lägre topparna då i september, oktober och nu också i november månad. Aktien har ju varit ner en bit under 240 kronor och slutade i fredags på 238,30 som stängningskurs. Och som sagt, ner mot 200 räknar jag med, och sen är det bara frågan om hur mycket mer vi får på nedsidan. Tendens.se, det är ju vår hemsidaadress. Så att innan vi går vidare på nästa graf, fortfarande veckograf, och tittar på stokastikindikatorn, så har du lite kurser och annan information på vår hemsida som du kan ta del av. Som sagt, det är fortfarande en veckograf och det är just vågorna ligger inne där, och det jag har lagt till här, det är ju då stokastikindikatorn nere i högra hörnet. Den har ju då på veckobasis nu kommit ner på låga nivåer, vilket indikerar då att vi kan ha en lågpunkt inför en tillfällig uppgång här relativt snart. Jag skulle räkna med att vi kunde få en nedgång mot 220 kronor någonstans, där vi har ett stöd som skulle kunna hjälpa oss i den fortsatta rörelsen och studsen uppåt. Men nu har jag inte räknat exakt på millimeter med matematiken, och gör man det så kanske det blir 222 eller något liknande. Men detaljerna utelämnar jag i det här läget. Och vad det handlar om, det är ju alltså 38-relationen, 62-relationen och 50% av hela uppgången då från 49,50. Och den uppgången då, nu när vi tittar på en dagsgraf i det här läget, den uppgången då blev ju 230 kronor i runda slängar. Så att det är allt från då 38-relationen av den uppgången, eller hälften av den, ska nu återhämtas över lång tid. Och det handlar inte om några månader, utan det handlar en bra bit in på 2017 innan vi får en lågpunkt. Dagsgrafen här, den visar ju tydligt och klart toppen då i augusti på 201,90.
avrundningarna då på toppen, topparna, med de lägre topparna som då gav den första tydliga särsignalen fick vi i slutet av september. Sen kom en i slutet av oktober och nu fick vi en precis i månadsskiftet och november-december då. Och tittar vi på stokastikindikatorn nere i högra hörnet här på dagsbasis så ser vi att den trevade sig uppåt och sen bara släppte det på neråt när det vände här. Och den är ju då negativ signal. Veckostokastiken visar och indikerar på att vi står inför en vändning här på veckobasis här relativt snart. Och det kan ju då betyda att vi får botten här i mitten av december och liknande. Och under tiden så hinner den här dagsbaserade stokastikindikatorn komma ner på låga nivåer och samverka till en lågpunkt. Och än en gång, det handlar om en tillfällig uppgång i en fallande trend. Den kan bli allt från 2 till 3 veckor är det normala, men den kan bli längre. Det ser vi efter underresans gång här. Men det viktigaste budskapet är att vi har sett toppen och vi är i en jättestor toppformation som ännu inte har släppt på neråt. Det betyder ju då att de stora aktörerna har slutat att köpa och nu drar ner på sina innehav något och flyttar över pengarna till andra objekt som vi då ska söka här framöver. Och vår hemsidaadress, det var ju denna, tendens.se, och har du önskemål om några analyser här framöver så har vi e-mailadressen då info@tendens.se. Och med det så tackar jag för den här gången. På återhörande.